Ja, Gambino Brick och Oscar J. Andersson, de har ju kamperat ihop i samtliga starter. Och nu blev det en ny seger tillsammans. Ja, verkligen skoj. Hade varit lite upp och ner. Han inledde väldigt fint i karriären. Men en liten plump här på slutet. Men en väldigt fin seger idag. Ja, vad kan du säga om prestationen? Ja, men han är ju väldigt startsnabb. Alltså. Jag hade nästan tänkt köra bakifrån. Inte ladda från start. Men jag kände ju bakom bilen att det är inte jag som bestämmer. Så det är bäst att låta honom springa istället. Så att jag kunde komma ner på innerspår och få ett fint lopp. Väl där, var det inget snack om att du skulle släppa ifrån dig ledningen sen? Nej, inte idag med tanke på att senaste insatsen och det kändes rätt att få en bra resa till upploppet istället. Hur kändes han under vägen? Hade du mycket i tummarna? Ja, men mestadels. Han blir lite lat ut på bort långsidan, men ändå bättre drag genom idag. Så jag hade goda förhoppningar om att han skulle prestera bättre idag och... Så var det första ryktus här som vi tog in på upploppet och det gav ju det lilla extra. Hur mycket liksom diskuterar du och Hans-Ove Sundberg kring den här hästen eftersom du kör i lopp och han kör i träning så att säga? Ja, nej, det är framförallt Linnea som äger tillsammans med morfar eller farfar. Det är väl allra mest hon som sköter snacket och träningen. Så att, otroligt roligt för henne. Det var hon verkligen värd och hon har ju... Plockat ut honom på auktion och haft honom hela vägen nu. Då snackar vi med Linnea här såklart. Kom! Hur känner du dig? Det går inte att beskriva riktigt. Försök. Det bubblar i hela kroppen och jag tänker, är det sant? För att sist när det var kriteriekvalen så var han lite sämre. Och man funderade på om det var något fel. Och det var det. Så nu kändes det som att nu ska han få ta det här loppet så får Oskar köra efter hur det känns liksom. Jag hade inte räknat med att han skulle vinna idag. Så att, ja. Hur mycket extra blir det då? Det är redan extra att ha en egen häst liksom. Så bara att se han i lopp när han sköter sånt, det räcker. Men ja, det här går inte att beskriva. Som Oskar beskriver att du har valt ut den här hästen. Inte helt själv, med hjälp av andra liksom. Så att, men vi har haft, eller han har varit på inkörning och sen har jag tränat själv med hjälp. Hur hjälps ni åt då, som jag frågade Oskar där, med att han kör i loppen och nu då är det du som sköter träningen och allt det andra. Hur diskuterar ni? Ja, jag pratar mycket med han, men Hans-Ove har hjälpt mig också. Tränat tillsammans med de hästarna. Där jag jobbar ju åt Hans-Ove så att han har tränat tillsammans med dem och sen har jag väl gjort lite saker som jag har tänkt och sådär. Men med hjälp av andra också. Är du stolt? Ja, över han. Grattis. Tack.